Vad heter räddningsplankan och vad heter räddningsspiken? Jo, plankan heter sången och spiken är musiken. Vårt hus ska inte falla, det ska inte gå så illa. För om vi alla tralla kan ej vår villa trilla. Det är OBX, ett partytrick på två benen om scenen. Beror på hur man ser mig, en schizofren vän. Jag skickar ut en salut och din brud ett sjukdomsbrut. Och skulle aldrig sluta rappa än så du lyckades fräta upp min strupe med lut. Jag är så vid på sjuka tankar på svart på vitt. Så vitt jag vet jag stor i käften att mitt labret funkar som tapet. Har du inte rädd så ställa dig skit som Maja Majer. Jag är en fredags ut och haksmaja som delar uppslag som flyers. Jag håller takten och makten och har jag sagt den attacken jag får för rappen är respekt från hela trakten. Jag brakte och makten. Knäcker ditt rim innan du lagt den och när jag sagt den en punchline slår ut näspännet genom nacken. Lite mer om mig själv, se på dig själv och du vet dig själv att ditt tråkiga liv rimmar rätt bra på din tråkiga stil och din bråkiga gäst på din tråkiga fest. Bråkiga mest och en annan större skillnad är väl att jag råkar vara bäst. Har ni sett vem? Nej, inte sett vem. Men har ni hört den snubben med rätt fett flyt som skrämmer vett på kassetten? Har ni sett vem? Den där idioten som hotar tondöva att läsa noter med laddad pistol mot näsroten. Har ni sett vem? Nej, inte sett vem. Men har ni hört den snubben med rätt fett flyt som skrämmer vett på kassetten? Han kommer med framtåg som sandsås och smör mot bandsåg. Kliver han skallen på mitten med tandtråd kan det ge dig fan på. Nej, Håkan. Gör du något annat än köpa 12 år, göra låtar, supa, röka, gå på fettmilk och jobba Volvo. Chilla med noll och gå runt och ropa på David. Ah, där har vi det. Han finns ju inte, bara någonting ni hittat på. Där sa vi det. Vi mular och då ska vi det. Nej, ingen bra idé. Ja, men vi sa ju det. Men vi är bara två, de är 23. Ja, vad fan gör det? Jag blir gruppsnära. Jag peppar dig med pepparspray. Om du säger att du ska knäppa mig ska du fan göra det också. Du är en popstropp som gillar att runka till voxpop nonstop. Gå hem och dansa foxtrott, ditt jävla stolpskott. Och till er andra kommer det fulingar med tjuringar. Så in med dem varsitt snitt som matchar deras urringningar. Dissa ordentligt offentligt sådär omänskligt och offensivt. Att snubben i fråga blir så jävla knäckt att han tar sitt liv. Men det är kliterna, gå hem till din sviterna. Skit i kriterna, dra ner en text på en av de vita ytorna med spritpenna. Starta värre dåd av terrordåd med motorfläkt och flyg rakt in i Skanska skrapan med stålman direkt. Men det är väl käckt, en perfekt blandning av idioti. En självbiografi om svin som vi. Småglin som ni behöver sin lilla tid och få ordning på sina liv. För varenda dum jävel går in för att bli som vi. Har du tid så schysst att ta dig tid att lyssna med tolk. Men vi är här för att förtära allt från alkohol till folk. Har ni sett vem? Nej, inte sett vem. Men har ni hört den snubben med rätt fett flyt som skrämmer vett på kassetten? Har ni sett vem? Den där idioten som hotar tondöva att läsa noter med laddad pistol mot näsroten. Har ni sett vem? Nej, inte sett vem. Men har ni hört den snubben med rätt fett flyt som skrämmer vett på kassetten? Han kommer med framtåg som sandsås och smör mot bandsåg. Kliver han skallen på mitten med tandtråd kan ge det fan på. Barta loss på missbruk och vet ut och sen åka in akut. Vara död i en minut och bli fort återuppliven och inom kort utskriven och sedan utebliven ur samhället. Dra tillbaka till stadsstället, gör en favorit i repris. Eller säg hej till en vaktgris som fräckte kris. Han räcker som skäl nog att ge dig pisk för att han aldrig fick bli polis. Sug på den sura karamellen, dra parallellen om att ditt liv är en upplevande misshandel mot samma ställe. Polisen är dum, polisen är arg på mig och går till anfall. När jag bara är med polarna och hänger ute som framfall. Och kör en stil med mig som är stil med grejer. Kör sköna stilen som är gröna milen med torra elchockar som dödar svinen. Du slänger dissar och missar, jag är bizarr och pissar på vissa nissar som kissen missar med missfall. Frode upp en sist till lunch med glas punch och filmen om grepp. Kastrera jord och poppar inför publik med kassongrepp. Så ja, så ja. Gött. Har ni sett vem? Gött är det. 2002. Obnoxious. Göteborg.